Art Math. Yes. Kanske någon som har hört att Agneta Sörenstam använder Art Math. Den här, det är en träning. Den har varit ganska okänd i Sverige också. Den kommer väl in nu mer. Men den är lite jobbigare, lite omständigare. Det kräver lite mer träningsinlärning, träning. Men det är en bra metod. Och vi gör istället så att vi lägger till den, lägger in den i ett moment när vi hittat från kaos, så att säga, från oordning till harmoni, så ökar vi harmonin genom att lägga in den där. Och det är en entrainment som det kallas för. Det betyder alltså att om jag beskriver hur en hjärtrytmiksförändlighet, heart rate variability, som är harmoni, så det är för er som har läst lite fysik eller matte eller något sånt i skolan, så kommer ni kanske ihåg en sinuskurva eller något sånt där. Det är rytmiskt, det här, det flyter på. Känns skönt. När den inte är harmoni, vilket kan vara när jag är arg, rädd eller ledsen eller avundsjuk, svartsjuk eller något annat negativt, så går det mer. Men Victoria ska rita för mig och så här. Så går det mer liksom. Så är det som ett alplandskap, alltså mer en schweizisk alpland än nordiska. Så det är väldigt hackigt. Och det liksom ser man ju redan på utseendet att det här är något som är problematiskt. Så de kom på att det finns ett sätt att reglera detta på återigen. Och när man då kan koppla in sig i en apparat så man kan märka, det är inte alltså pulsfrekvensen i sig det handlar om. Det handlar egentligen om hjärtats acceleration och deceleration. Därför att det är en accelerationsfas, en decelerationsfas. Och det gäller att ha det rytmiskt och bra med förmån och kammarfunktionen. Så det är ingen pump, så att säga, vanligt märkligt, alltså lite hårt. Men det ska vara en acceleration och en deceleration som är harmonisk. Då fungerar hjärtat på rätt sätt. Och det gör det bara när autonoma nervsystemet fungerar på rätt sätt. Där är ett flöde in. Alltså sympatikus och parasympatikus, som heter, de harmonierar. Det är inte som när man ska lägga sig ner och, vad heter det, slappna av. För att då bygger på att få ett parasympatiskt förlopp enbart. Då är det inte på det som är harmoniskt, nödvändigtvis. Det är inte säkert. Därför att det är för mycket av, vad ska vi säga, idisla-funktion, så att säga. Det är mer, alltså att vi är i en vila, men den vilan behöver inte vara i harmoni. Så det betyder också att den är hjärtfrekvens är beroende. Det betyder att vi kan ha, oavsett om vi är fullständigt vila, så kan vi ha en heart rate variability som är högt. Eller vi springer ett 100 meters lopp. Eller vi precis får till den där tonen som vi nästan aldrig får till när vi sjunger. Eller det där vibratet på violinen som vi vill inte få till när vi är i det här flödet. Men vi har de här positiva känslorna, glädje, tacksamhet, kärlek senare också, så fungerar vår biologi. Som någon amerikanska som är känd i det här fältet säger, Donna Eden, we are hardwired for bliss. Så jag tycker hon är väldigt målad, we are hardwired for bliss. Så att vi är så att för att fungera väl, för att inte utveckla sjukdomar, för att snabbt ta hand om dem, vi har fått dem, etc. För att spela golfen, för att hoppa, göra det där höjdhoppet väl, för att cykla och så vidare, tävlingscykla, för att göra karriär inom arbetslivet, för att ha bra relationer. Så fort vi hamnar i ett läge där heart rate variability blir så fungerar det sämre, helt enkelt. Så att ta bort det som gör att heart rate variability förändras. Och jag har själv haft en sån här, jag har skänkt bort den här, men en sån apparat innan. Och kopplade in mig själv och tänkte på något som var negativt. Körde lite EFT eller något annat motsvarande. Så har det förändrats från till bli så här. Det går ganska snabbt. Så det, tyvärr var inte den kvar, men jag kunde köpa den när det skulle behövas. Men så att jag vill bara liksom, det här är inget mysk överhuvudtaget. Jag har forskat väldigt mycket kring de här fysiologiska förloppen och har ett math som har format detta.
tagit den här forskningen till sig. De håller på i sen början på 90-talet. Och egentligen bygger det på gamla principer det också. Från den religiösa amerikanska södern plockade de det. Dalai Lama kan det också. Han är väldigt bra på det. Men det är alltså en träning, det är lite svårt. För att de flesta av oss klarar inte av att träna bort en ångest eller en depression eller PTSD för den delen heller. Eller en smärta och sådär. Och det här går längre än mindfulness som man säger. Som man använder nu och blir en populär form av meditation. Det används som kliniskt som det heter också. Men har ett nerv når man snabbare längre. Man kan monitorera, man kan följa sig själv som biofeedback. Men det tycker vi att det behöver man faktiskt inte göra, för att den bästa biofeedbacken man har, det är ju att märka att det sker en förändring. Mm. Och att märka den. Skulle ni kunna göra en liten övning för att bara få känna efter hur mycket er kropp och er tanke hänger samman? Prova så här, vad ska vi säga, tänka er? Ni skulle kunna börja med att, när ni sitter ner, så lutar ni er mer än lite, hänger lite så här, och så säger ni att idag mår jag helt fantastiskt bra. Jag ska tänka. Kan vi tänka? Jag tänker säga det. Pröva att säga det idag, men det är helt fantastiskt. Idag är det fantastiskt. Det kommer bli en enorm runda på golfbanan. Ja, känn in är ju, men ja. Men om man säger, stämmer det? Men, eller också ställa upp och säga så här. Ställa upp och säga. Så sträck upp lite extra sådär. Alltså idag är jag faktiskt övertygad om att det kommer att bli helt kassa. Så det är ingenting som kommer att fungera. Och livet kommer nog att rasa samman fullständigt. Just det, det är liksom funkar inte ihop. Kropp och hjärna ihop. Ja, kropp och tanke då. NLP är också rätt inne på det. Vi använder neurolingvistisk programmering kopplat till och KBT, vad du vill. Koppla det ihop med EFT helt enkelt. Det är inte konstigt att säga, men det är tanken att man gör så. Vi kopplar ihop det med det som sker i kroppen. Det är där, det är den som är den saknade länken eller sakning för att sätta ner och så vidare. Den saknade pusselbiten. Vi har fått den här anmärkningen just någon gång ibland någon gång. Man kör det. När man är i de här grupperna man lär ut och säger, det var ju jäkligt kul att studera dig här när du jobbar med den här personen. Jag har ju gått KBT. Och det liknar ju KBT, säger han. Men fasen vad det går fort. Och att det händer någonting. Det får låta att det händer någonting. Det går fort. Så att man kan alltså blanda in NLP, KBT, inre barn och whatever, så att säga, vilket spelar upp det. Och få kroppen, det undermedvetna, så det inte kommer här uppifrån som vi brukar säga i väst. Utan att autonoma nervsystemet ska vara med. Det är jätteviktigt. Det har man glömt bort. Det är den tredje benet i stressresponsen, men det får kanske ta en annan gång. Vi ska ta göra lite praktiskt också. Mm. Ja. För just det här att känna in i kroppen. Då. Om ni tänk in på någonting som är positivt, någon tacksamhetskänsla, någonting som är riktigt vackert att titta på, något som ni njuter av. Plocka fram någonting sådant. Och känn in hur det känns i kroppen. Lägg gärna en hand där det känns bra, när ni märker. Känns någonstans. För de flesta får man tillägga, för det är inte alla som riktigt känner och som längtar eller medvetna.
den övning det är i sig. Och om ni sen tänker på något misslyckat slag kanske. Eller någonting annat. Eller någonting annat. Eller något ännu värre. Ja. Vad som helst. Känner hur det känns när ni tänker på det. På tanken liksom. Det kändes i magen. Ja. Ja. Just det händer nu. Det gör det. Vi märker av det. Eller här. Eller här, eller in i huvudet, eller någon annanstans. Mm. Mm. Ja. Magen är väldigt vanligt omvänt. Mm. Så, och där har du svaret, och där har du lösningen. Mm. Det är det du upplever där. Mm. Den bär på historien, bakom, och så vidare. Mm. Det är det. Här har vi reagerat, ställt om känslorna. Du upplever dem där. Där har du lösningen till alltihopa. Lösningen ligger inte där att prata om det i evigheter. Eller analysera eller något sånt. Utan det är få balans i det igen. Så att det släpper totalt. Och då kan vi ta faktiskt och göra en liten runda med. Ja, det kan vi göra. Med EFT. Ni ser och upplever lite grann här. Så gott ni kan. Så gott ni kan, ja. Och plocka fram, det kan vara bäst någon sån här, något, du tänkte på något speciellt. Ja. Mm. Skulle du vilja göra ett experiment här, att vi knackar det tillsammans? Ja. Så kan jag sitta på den, ja. Och ni andra hade ju också tänkt på någonting, så ni kan hänga med. För det är bara att härma här nu när vi... För jag knackar på mig själv och du knackar på dig. Okay. Det är så det går till. Och ni kan titta på mig, ni andra, så går jag runt sådär och visar så att ni inte har och det fina i EFT är också att när man tänker på någonting, det som stör en, det som är jobbigt för en, så behöver man inte prata så mycket om det. Jag behöver inte veta så mycket, utan du har det. Du tänkte ju på någonting. Mm. Det var en specifik. Mm. Ja. Och då känner du vet om. Du ser det kanske som en liten film eller bild. Ja. Det är lite, det är en bild. Ja, en bild, ja. Ja. Okej. Okay. Och då börjar man så här att man liksom preciserar. Det är en händelse, någonting. Mm. Du har varit med om, ja. Mm. Och då börjar man knacka här på handkanten. Man kan sätta ihop händerna så. Så kan man ha den ena mot den andra. Så fast det här har hänt. Den här händelsen. Mm. Så är jag okej. Okay. Du kan gärna upprepa det också. Det är liksom så att säga att man får med hela kroppen och hela allt. Så även om det här har hänt. Så även om det här har hänt. Mm. Och det känner jag i magen. Och det känner jag i magen. Mm. För det är det du gör. Ja. Ja. Så tycker jag om det. Så tycker jag om det. Mm. Även om det här har varit. Även om det här har varit. Och det var inte kul. Och det var inte kul. Det känner jag fortfarande. Känner jag fortfarande. Vad jag tänker på det. Vad jag tänker på det. Ja. Hur länge sedan var det? Det är igår. Det var igår. Ja. Ja. Men jag minns det fortfarande. Ja, det kommer jag minnas ganska länge. Det kommer jag minnas länge. Jag känner det i magen. Ja, jag känner det i magen. Mm. Hur känns det i magen förresten? Ja, lite hårt. Lite hårt? Ja. Har du en form eller liksom? Ja, det är platt. Det är platt. Mm. Har du färg också? Nej. Nej. Mm. Någon du skulle ha haft? Ja. Jag kan inte se någon färg. Nej, jag behöver inte ha. Men nej, något platt där i magen, något hårt. Ja. Men jag är okej. Jag är okej. Mm. Men knackar vi på lite punkter här. Första punkten ligger här på insidan av ögonbrynet. Ja, det är bra. Mm. Och så knackar vi med några två fingrar. Det här hårda i magen. Det här hårda i magen. Som jag känner när jag tänker på det som hände igår. Som jag känner när jag tänker på det som hände igår. Så knackar du sidan av ögat. Den här beniga delen. Mm. Det här som hände. Det här som hände. Det var inte kul. Det var inte kul. Nej. Och så knackar vi under ögat.
också på den här beniga delen. Det jag känner i magen. Det jag känner i magen. Den platta hårda. Den platta hårda. Jag tänker på det här. Jag tänker på det här. Och så under näsan. Det här som hände igår. Det här som hände igår. Och ta ett djupt andetag också. Man spänner sig och håller handen också. Och så gropen här under. Det här platta hårda i magen. Som jag fortfarande känner. Bara jag tänker på det här. Konstigt. Och så knackar det här ner. Det är nyckelbensgroparna här. Men de knackar sig. Oh, det här som hände igår. Jag ser det som en bild. Är det tydligt? Ja, det är tydligt. Ganska tydligt. Ser du dig själv i den? Ja, absolut. Ja. Är det någon mer? Ja. Ja. Så knäcker vi här på sidan. Den här bilden. Som är så tydlig för mig. Som är så tydlig för mig. Så jag fortfarande känner i magen. Fortfarande känner i magen. Nu knäcker jag lite mitt uppe på huvudet. Så ta ett djupt andetag. Och så börjar jag titta in i den där bilden igen. Ja. Och känna efter magen hur det känns. Ja, bilden är otydlig. Bilden är otydlig? Ja. Mm. Du ser det den. Ja. Ja. Hur känns det i magen? Ingenting? Ja, inte speciellt. Inte speciellt. Och när du tänker på det där igår? Mm. Det var inte så farligt. Det var inte så farligt.